klistrar första allsvenska mål 1-0 till Öster. Mats Liljenberg 13 minuter senare kvitterat 1-1. Så igen Mats Liljenberg och favorit i repris. Halmstad vinner med 2-1. Här är resultaten från Allsvenskan. Halmstad Öster 2-1, Malmö FF Örgryte 3-0, IFK Norrköping Elfsborg 1-2 och Västerås Ljungskile 3-1. Och i tabellen, Jora Elfsborg kvar i topp, Halmstad ny tvåa och Malmö upp till tredje från sjunde